Nu blir det en liten ansiktsbyte. Vem är jag? Sara Modig heter jag. Egenföretagare sedan några år tillbaka. Dessförinnan tjänsteman i demokratins tjänst i offentlig förvaltning. I en massa år. Innovationspolitik har jag jobbat med. Obotligt nyfiken, inte minst på framtiden och vad digitaliseringen gör med vårt samhälle. När jag började titta på det här på årets internetdagarna och försökte se vad ska jag göra, vad ska vi gå på? Jag visste i och för sig vad jag skulle göra idag, men jag tänkte vad jag skulle ha gjort igår. Så snavade jag över ett citat i beskrivningen av internet och staden som Helsingborg och Joakim Jardenberg körde. Och de citerade Cory Doctorow som var här förra året och pratade. Internet är the foundation. Jag kan inte prata, det är slutet på dagen. Foundational fight. Internet är kanske inte den viktigaste samhällsutmaningen, men det är en plattform, det är en arena där alla viktiga samhällsfrågor kommer att diskuteras och förhoppningsvis få en lösning. Och det här tog jag till utgångspunkt. Det passar bra, tycker jag, med dagens tema som handlar om hur internet, inte minst sociala medier, påverkar det politiska samtalet, opinionsbildningen och ytterst sett då förutsättningarna för vår demokrati. Och Jürgen Habermas har ju sagt så här, att i ett pluralistiskt samhälle, våra samhällen blir bara mer pluralistiska, så är den demokratiska processen den enda källan där vi kan producera beslut som har legitimitet hos så många medborgare som möjligt. Och därför så menar jag är det här viktigt. Och vi ska prata lite grann om det här under den avslutande stunden tillsammans. Ni ska få vara med och prata med varandra och med våra tittare på internet kanske. Jonas, jag är lite nyfiken. Om du har en mick där. Nu har du, jag vet ju, vi har pratat om den här dagen i ett år, kanske mer. Ja. Och du har pratat om forskningsrapporten och ni har jobbat med forskningsrapporten väldigt länge. Vad tar du med dig så här långt av dagen? Jag tror att vi i Sverige har en unik möjlighet att ta tillvara på att det finns en sån hög grad av ändå insikt kring de här frågorna, och men parallellt med att vi har en sån hög liksom teknikanvändning och så vidare och är i framkant i den digitala utvecklingen. Så jag tror verkligen vi borde ta det till oss och se det som en positiv faktor här för att göra samhället bättre avseende de här frågorna, för att vi har en stark public service tradition, vi har en pågående medieutredning. Kanske vi också kan till och med ge exempel på smartare sätt att förhålla sig till de här nätverksjättarna som vi pratat om under dagen. Jag tror att det finns anledning till optimism i de här frågorna ändå. Vad härligt. Ja. Smartare sätt att förhålla sig till, säger du. Och då ett citat som jag har tjatat om faktiskt på Twitter idag, tre gånger tror jag har skickat ut det, är ett citat av en professor med efternamn Kranzberg som har sagt att technology is nor good nor bad, nor is it neutral. Tekniken är vare sig ond eller god i sig själv, men den är inte heller neutral. Den påverkar ju oss människor och det sammanhang. Och till syvende och sist så handlar det väldigt mycket om, precis som du sa, hur vi förhåller oss till den. Och här ska vi se lite grann vad vi kan komma fram till. Tack så länge, Jonas. Ja, jag tar en ställer mig. Ett sista citat innan vi ska börja jobba tillsammans. Grunden för det här demokratiska samtalet är väl lite grann av det som Kristina var inne på tidigare i den panel som hon var med i. Nämligen att vi behöver krocka våra världsuppfattningar med varandra. Då kan vår världsbild, vår förståelse av världen, vår kunskap utvecklas. Och vi kanske kan komma fram till nya, bättre fungerande lösningar. The only cure for the confirmation bias is other people. Hur möter vi då och interagerar andra med andra människor? With different beliefs, who can look for evidence to disconfirm your own beliefs. Det kräver ju för det första tekniska lösningar som gör att vi inte hamnar i de här filterbubblorna. Men det kräver kanske också en mognad och ett mod av oss själva att faktiskt ta oss utanför. Då. Har vi det?
Nu vill jag att ni plockar upp era telefoner eller tar fram era datorer och ger er ut på Twitter. För att nu kommer dagens första publikfråga. Det blir ju lätt att säga att vi måste stoppa, vi måste förbjuda, vi måste stänga ute de här onda sakerna. Men försök själva att genomföra en livsstilsförändring genom att välja bort någonting. Det är bättre att försöka fylla på med det som är gott. Så därför tänkte jag att vi börjar med att fundera över någonting positivt. Erfarenheter som vi skulle vilja ha mer av. När har online-media för dig bidragit till en fördjupning eller breddning av förståelse, opinionsbildning och demokrati för dig personligen? Ni kan ta någon minut, och även ni i panelen, om ni nu har lämnat era mobiler så får ni gärna gå och hämta dem igen. Fundera lite grann. Prata gärna med grannen om ni så att ni känner att ni behöver ventilera lite grann för att komma fram och sätta fingret på vad skulle det kunna vara. Presentera gärna för grannen om ni inte redan har gjort det. Och fundera lite grann kring: vad var det som gjorde att jag fick en sån här upplevelse av en breddning eller en fördjupning? Varsågoda, skrid till verket, börja jobba. Och naturligtvis så hashtaggar ni med OOO15, och ni kan skriva S där också. Och medan vi jobbar så ber jag panelen ta plats på scenen. Varsågoda. Bara därför så börjar min Twitter somna här, så jag kan ju inte se vad ni skriver, men jag litar på att ni skriver en massa fantastiska upplevelser. Vi ska se om jag kan hitta här. Under tiden så kan jag väl ställa frågan, är det någon i panelen som kom på liksom, ja men just det, det där var ju faktiskt ett sånt där tillfälle för mig. Jag ska strax presentera er också, men jag tänker börja med att kasta ut frågan. Nathalie? Jo, det var faktiskt i någonting som jag själv engagerade i. Det var valrörelsen 2010. Det var första gången som jag märkte hur man genom en riktig berättelse som sprids i sociala medier faktiskt kan ta plats i de traditionella medierna, det vill säga slutdebatten och sista frågan statsministern skulle få precis på dagen innan valdagen 2010. Och det handlade om socialförsäkringsfrågan. Och kanske några som känner till det när jag berättar klamydia-brevet som den här flickan skrev om sin mamma som blev utförsäkrad. Det var första gången jag såg någonting som kom från gräsrotsnivå. Det ser vi ganska ofta idag. Jag kommer återkomma till det lite senare. Men som jag såg faktiskt hade effekt på riktigt. Där gräsrötter hade lyft upp någonting och som jag faktiskt såg hade även effekt på hela valdebatten och hela diskussionen. Så det tyckte jag var, det kommer jag tänka på direkt. Häftigt. Någon annan som vill kommentera något? Mali? Ja, alltså jag tänker på något som jag faktiskt gör oftast, fast jag tänker inte ens på det. I mitt arbete som user experience designer så handlar det om att just förstå en domän, förstå ett användarsegment eller flera. Vad är det för frågor man pratar om där ute, och då tar man lätt till sociala medier för att förstå lite grann hur går dialogen där ute kring ett varumärke, en företeelse, en produkt, en händelse, ja, vad det kan vara för någonting. Och jag kom på det nu när du ställde frågan att
Ja, det gör jag ju faktiskt lite omedvetet för att bredda min, eller eventuellt fördjupa min förutfattade mening eller det jag tror att jag vet om någonting. Finemang. Då ska jag presentera vår panel. Vi har Helene Edberg som är forskare vid Södertörns högskola. Du forskar i retorik och kring hur kreativt skrivande kan förbättra vårt kritiska tänkande. Jättespännande. Och så har vi Anders Ekholm som är vice vd på Institutet för framtidsstudier. En lång erfarenhet från offentlig förvaltning i demokratins tjänst, inte minst inom socialpolitiken. Och vi har, nu ska vi se så jag säger alla namn rätt, nu fick jag så här hjärnsläpp, förlåt, Hannes Mannerheim. Aktivist, debattör med ett intresse och en passion för att skapa icke-kommersiella allmänningar. Involverad i nätverket En kompis kompis och har precis fått medel, ganska precis kanske, från Internetstiftelsen för att utveckla Twitter. Nu när vi har fått en Twitter-överdos här idag så kanske vi ska ge oss ut och kvittra lite grann istället. Och så har vi Malin som ni redan har hört, user experience designer på Claremont och också nätverksledare för ett av dataföreningens nätverk, Framtidens smarta nätverk, som naturligtvis inte bara handlar om de digitala, alltså de, vad ska man säga, de tekniska aspekterna av nätverken, utan lika mycket om hur vi människor ingår i de här nätverken. Och sist men inte minst Nathalie Sial som började. Du är idag presssekreterare hos arbetsmarknadsminister Ylva Johansson. Du var ansvarig för digitala mediekampanjen hos Socialdemokraterna 2012. Och du har också 3 spännande veckor bakom dig i en av de mest framgångsrika valkampanjerna med digitala inslag kanske någonsin, nämligen president Obamas kampanj 2012. 10, förlåt. Helene, jag skulle vilja börja med att ställa en fråga till dig. Blir vi mer benägna att fastna i stereotyper och förenklade bilder av oss själva och våra meningsmotståndare när vi är online? Och ni, just det, ni får skicka micken mellan er. Alltså den här frågan är jätteintressant och förstås omöjlig att svara på, tänker jag. För jag tänker att det här med att se den andres perspektiv eller se den andra eller se med en annans blick, det bygger på någon form av förmåga till perspektivbyte. Och i min forskning, jag har ju fokuserat just på skribenter och skrivande och hur man genom skrivande ska lära sig tänka på ett nytt sätt, så har jag märkt, jag har jobbat mycket med perspektivbyte, att det är jättesvårt. Att få människor att anta ett kritiskt metaperspektiv på det man själv skriver och ger ifrån sig, det kräver verkligen övning och det kräver också en förståelse för att man faktiskt har ett perspektiv. De ligger ofta osynliga i de här mönstren vi har för hur vi förstår världen. Så jag skulle säga att jag är inte säker på att vi blir mer eller mindre kritiska beroende på medium vi väljer. Men däremot skulle jag säga att det som har kommit upp här, till exempel tidsbrist, det är ju inte direkt något som främjar kritiskt tänkande. Tjäna pengar, det kanske inte heller är någonting som direkt främjar kritiskt tänkande. Och jag tror att i grunden handlar om att vi måste ha det här metakritiska perspektivet på vad vi själva ger ifrån oss om vi ska komma någon vart. Alltså att vi måste ha ett slags lärande perspektiv i det vi gör på nätet. Och där måste vi se oss själva med en ny blick. Vilket medium väljer vi blir ju en väldigt intressant fråga. För jag har kommit fram till att väldigt mycket handlar om identitet och identifikation. Och att man väljer att producera text på ett visst forum handlar ju om att man vill, bland annat att man använder detta forum för att skapa en identitet på nätet. Och den kan man ju i vissa fall tjäna mycket pengar på om man är en tweeter eller twittrare eller en sån här bloggare som Blondinbell, alltså att det är varumärkeskonstruktion man håller på med. I andra forum kan det ju vara så att man håller på med megafonverksamhet. Man vill göra sin stämma hörd på de här kommentarsfälten på näten, handlar det ju ofta om att man bara vill igen och igen säga samma sak och till slut blir man tillräckligt många som säger samma sak och då blir föreställningen om att så här är världen funtad. Och sen har vi ju debattforum naturligtvis som kan vara väldigt komplexa och mångfacetterade.
Och de kan vara i väldigt små miljöer och därav blir lite ensidiga eller väldigt ensidiga då. Så frågan är inte lätt verkligen. Och vem har rätt att tala egentligen? De här 90% som inte kommer till tals skrivande, det är verkligen ett segregerat, en segregerad verksamhet, segregerande. Det är inte alla som kan eller vill eller ja, av olika skäl skriver. Du är inne på forum väldigt mycket. Och då tänker jag, Hannes, i aktivistkretsar så finns det ju ett antal olika alternativa fora. Och vad ska man säga, hur värderar man vad som är ett framgångsrikt forum eller en framgångsrik kampanj i ett forum? Ja, då måste man ju först fundera på vad framgång är. Och i traditionella sociala medier, kommersiella sociala medier, så handlar ju det för själva plattformen att de får mycket tid, att användarna spenderar mycket tid på sajten och att de producerar mycket data som de sen kan, varor som de kan sälja till sina annonsörer och så vidare. Och vi på alternativa sociala, icke-kommersiella sociala medier, vi har ju ett helt annat mått på vad som är framgång. Det behöver inte betyda att liksom våra användare eller att vi är där speciellt länge eller producerar speciellt mycket material eller data eller retweets eller sådär. Utan vi har ju liksom, det är ett helt annat sätt att tänka, ungefär som man tänker sig. Wikipedia har ju liksom inte målet att besökarna på Wikipedia ska spendera maximalt antal minuter där. Så framgång för oss är mycket svårare att mäta, eller i alla fall vi är inte vana att mäta det på det sättet. Vi kanske inte ska mäta det heller. Framgång för oss liksom handlar om, känner vi gemenskap, får vi vänner, kan vi organisera oss för radikal social förändring som kanske är mitt största intresse och så vidare. Så vad som är framgång för oss är något helt annat än vad som är framgång för Twitter eller Facebook. Så. Tack. Och då skulle jag vilja hoppa till Nathalie egentligen. För en av de frågor som vi har till dig, det är ju hur du som politisk aktör, som ju då på ett sätt kanaliserar väldigt mycket av den politiska debatten. Hur skulle du definiera en framgångsrik digital debatt, samtal, dialog? Det är en jättebra fråga faktiskt. Men jag skulle nästan vilja säga att det är i princip samma sak som man frågar hur skulle man kunna definiera en framgångsrik politisk debatt överhuvudtaget. Nu är det ju infrastrukturen vi fokuserar på i de sociala digitala, och det tycker jag är väldigt roligt såklart. Men precis som det i, vad ska jag säga, icke-sociala, det vill säga offline-debatten, så handlar det om att få så stor spridning som möjligt, kunna vara den som sätter nästa dagens rubrik eller kunna få fler människor att liksom anamma sig eller knyta sig an till en ståndpunkt. Mm. Och det, nu är ju i den digitala debatten i princip samma sak. Förut kanske det handlar om att ja, men är du på DN-debatt så har du 20 000 läsare, så kanske du hamnar på kvällsnyheterna klockan 21 och så är du klar. Nu kan ju både fler människor och även med fler verktyg så kan du ju liksom sätta tonen i debatten på lite olika sätt och ger också möjligheter för individer att kunna anpassa, alltså man har möjlighet att kunna anpassa debatten till olika individer som också själv blir budbärare. Så att det som kännetecknar en, vad ska man säga, framgångsrik digital debatt skulle jag säga är både det som engagerar och aktiverar, når utanför dina klassiska cirklar, lite grann som den här forskningsrapporten beskrev, hur klustrade vi är otroligt mycket och att de här sociala medierna eller digitala kanalerna egentligen gör att vi pratar för våra egna. Men når man utanför cirklarna så har man faktiskt lyckats. Och om du lyckas påverka offline-debatten skulle jag säga. Tack. Engagemang var du inne på, och den politiska debatten handlar ju i den bästa av världar om någon slags gemensam riktning framåt. Och då är mycket för radioövergångar som ni, eller i alla fall försök till radioövergångar. Anders, Institutet för framtidsstudier då, som blickar framåt.
I de fall där ni använder er, och där du personligen använder er av sociala medier, ser du någon skillnad på den typen av framtidsbilder som, vad ska man säga, är mest framgångsrika då, eller som skapar mest engagemang? Är det utopierna, eller är det dystopierna, eller någonting däremellan? Jag tror att om man är dystopiker eller om man är visionär så där, är det mer en personlig läggningsfråga än något annat. Så själv är jag optimistisk, så därför så kommer framtiden vara väldigt ljus. Jag har många i min bekantskapskrets som är väldigt pessimistiska, och deras värld är rätt dystopisk. Sen kan man ju liksom plussa eller minusa beroende på hur vi för tillfället upplever världen. Och då är det klart att då kommer vi påverkas en del av det medieflödet som når oss, så att säga. Och då vet vi att media har till exempel en oerhörd bias mot negativa saker, eftersom vår hjärna är konstruerad så att vi tycker att negativa nyheter är mycket viktigare. Det smäller till mycket mera än positiva nyheter. Det kan vara bra evolutionärt sådär, men det gör också att man säljer mer lösnummer på att skriva negativa saker. Och därför, om vi jämför till exempel med hur folk ser på våldsutvecklingen i samhället, och när vi mäter våldsutvecklingen i samhället, så får vi två helt olika fenomen, nämligen att våldet i samhället minskar hela tiden. Antalet dödade, mördade i Sverige till exempel sjunker hela tiden. Det har gjort det sedan 1500-talet, när vi har liksom tillförlitliga data. Medan vår idé om hur världen är, så tycker vi att den blir mer våldsam och så. Så det här kan ju tänka påverka förstås. Alltså, blir vi mer mediekonsumenter, så hamnar vi i medielogiken, och den verkar vara så att man vill lyfta fram negativa saker till exempel, och det kanske blir mer dystopiska till sinnet. Och det där är ju en välfärdsförlust förstås. Själv så tittar jag sedan på media. För då mår man ju mycket bättre om man följer fakta istället, för där är världen väldigt fin. Designen står ju i rubriken här, och då en sån här sak som vi har kommit tillbaka till här under dagen, det är Twitters inte minst begränsade format. Malin, du har ju bland annat blivit ombedd att fundera lite grann specifikt på den här frågan, hur designen av sociala medier påverkar vår benägenhet att lära av eller fördjupa oss, eller lära av eller polarisera en diskussion. Och då naturligtvis utöver Twitters 140 tecken och det här snabba tempot. Vad har du kommit fram till så här långt? Oj, ja. Det är många tankar faktiskt. I min vardag så handlar det mycket om att hela tiden identifiera förändringsbehov, möjligheter som från början ses utifrån som ett problem kanske. Vi säljer inte tillräckligt mycket av den här varan, eller vi inkluderar inte de här målgrupperna eller vad det nu kan vara för någonting, för en digital lösning då. Jag tänker utifrån sociala medier så är det liksom en viss del som är engagerade i sociala medier överhuvudtaget. Det är ett problem för att få en heltäckande bild av hur världen ser ut, för att hitta problemlösningar som är effektiva och rätt problemlösningar. Det är också, när jag läste den här rapporten så tänker jag också att det verkar vara många som, det kan bli lite den megafoneffekten, vilket ju inte heller ger så mycket insikter egentligen för mig som hitta problemlösningar för en kund eller i ett projekt eller vad det kan vara för någonting. Så att det här med den som skriker högst eller oftast eller så här, det kan ju en fingervisning åt något håll och få någon typ av insikt eller hum om så här kan världen se ut. Men för mig blir det mer problematiskt, för att jag tänker mer på vad alla jag missar och alla insikter som jag inte förstår ens att jag missar om en problemdomän eller målgrupper som jag måste tillgodose på något sätt i en lösning då. Jag vet inte om det var svar på frågan, men det var min reflektion i alla fall. Man får liksom en del av världen, men inte den heltäckande, som man ändå aldrig får. Det ska man inte tro, men man får en väldigt liten och nischad kanske i värsta fall. Jag tänker på det som då Kristina Alexandersson sa tidigare om att betonade kunskapen här. En av de kunskaper som
slår mig när du beskriver det här, det är ju kunskapen, insikten om att ställa sig frågan om vilka sitter inte vid bordet i den här diskussionen. Är det någon som vill kommentera på det? Hur kan man utveckla den kunskapen? Alltså, det har ju alltid varit så, ja. Egentligen, så det är inget nytt under solen. Jag tänker att väldigt många saker som vi diskuterar här har funnits liksom väldigt lång tid. Jag kommer åt ett exempel från arbetsmarknadsdepartementet på 90-talet, under 90-talskrisen till exempel, som jag burit med mig verkligen som ett så här slående exempel. Det var dåvarande, det var ju många arbetsmarknadsministrar, jag jobbade under flera, men en av dem så var en diskussion om de medelålders kvinnorna som blev av med jobbet för PC-datorerna dök upp. Och det här var ett stort problem. Det tycktes i tidningar, det skrevs om på ledarsidor och så vidare. Varje måndag så hade vi en genomgång med arbetsmarknadsministern om liksom AMS-statistiken från förra veckan. Hur var sysselsättningen, arbetslösheten, trender och så vidare, olika grupper, olika bakgrunder och så vidare. Och vad vi repeterade varje måndag i 40 minuter, det var att den grupp som har högst sysselsättning, lägst arbetslöshet är medelålders kvinnor. Och fan, sa ministern varje gång. Så här, är det verkligen det? Alla andra säger ju att det är liksom så här, det här är ett jätteproblem. Så här, nej då, det är såklart. Och så visar vi tabeller och visar fakta på det här och så vidare. Nästa måndag så var det den grupp som har högst sysselsättning, lägst arbetslöshet i medelålders kvinnor. Åh fan! Är det så här. Och det här var inte för att ministern var korkad eller så, utan det här är för att den massiva påverkan av den här typen av faktoider upprepades under hela liksom, veckan. Och ministern var ute och pratade på liksom, partimöten förstås och var ute på liksom och läste media och sådana saker. Men den här typen av idéer är extremt liksom envisa med att finnas med sådana faktoider som det kallas som kommer att fortsätta. Och de dyker väl upp antar jag också för att man träffar varandra i väldigt hög grad. Man får så kallade ekokammare där man pratar med varandra. Och det är väl det som vi också varit inne på, att man hamnar i filterbubblorna. Och det kan ju vara ett problem när väldigt få är med och att vi också har just filterbubblor. Så att bjuda med fler i de här diskussionerna är antagligen viktigt. Å andra sidan kryllar av folk, och jag antar att mänsklighetens natur är huvudsakligen att titta på gulliga kattungar. Och så, som vad heter han, Berg vad som skrev Gryner i Kalahari, att människan verkar vara designad att ligga på stranden, skvallra, äta skaldjur och ha sex. Och egentligen så det är den designen som rullar vidare så att säga. Så att vi ser väldigt mycket om liksom, skvaller och skaldjur och sex även på nätet. Och det hittar vi oavsett när vi byter plattform så att säga. Sen finns det massor, till exempel resten av panelen, som har andra och mycket finare kvaliteter. Men vi andra i befolkningen är rätt låga typer. Jag vet inte om vi ska ha något normerande i att det finns finare kvaliteter. Jag tycker de där kvaliteterna är ganska trevliga faktiskt. Nathalie, du såg ut att vara på hugget här. Jo, men jag tänkte börja där. Anders, sluta där. Jag tror faktiskt också att vi är politiska djur. Jag tror också att vi har någon form av... Och nu har jag ingen belägg för det här. Alltså, om ni twittrar det tre gånger om så kanske det blir en twitterstorm om det, så kanske det blir en sanning. Ja, nej, men jag tror så här också. Jag tror att människan har ett inneboende intresse av att antingen vill jag ha rätt eller åtminstone sitta på rätt sanning och förstå saker och ting. Och jag tror att det är det som också driver på känslan av att det är fler som också vill delta i de politiska samtalen. Ja, det är en liten ekokammare. Det är ganska slutet i sina sammanhang. Men tänk innan sociala medier. Nu har det här varit en så stor del av mitt liv och mitt yrkesliv att jag liksom inte riktigt minns hur det var innan. Men tänk vad det här också... För jag är lite allergisk mot den här blame game om att ja, men är inte Twitter så himla slutet? Och är det inte så att det bara finns en liten grupp tyckare och så tittar vi på alla Twitter-census och liknande som är fantastiska mätningar? Men det är ju betydligt fler som deltar, tror jag, och får ta del av direkt kontakt med opinionsbildare och sanningssägare eller forskare och liknande. Och det tror jag är en otrolig demokratisk revolution. Sen kan det alltid bli bättre och vi måste ha insikter i den här slutenheten. Men jag tror att det har gett otroligt mycket. Så att det är därför jag alltid blir lite så här, ja, men kan vi bara lämna den diskussionen huruvida är det demokratiskt eller inte? Men det...
Det var lite grann därför jag ville börja i den här frågan i inledningen. Att titta på det här som faktiskt ändå har varit positivt. För det blir väldigt lätt, jag håller med dig, vi hamnar i en blame game. Anders, du ville säga någonting? Ja, jag tänkte säga att det finns viss evidens för det. Jag vet inte om det är ett politiskt djur, men att vi vill ha ordning och reda på våra tankar. Och det hänger ju samman med att världen är så stor, den är obegriplig egentligen för en väldigt, liksom ett drygt kilo hjärna. Så här, vi kan inte fatta det. Därför måste vi fixa in saker och ting i fack. Så hjärnan jobbar hela tiden med att få alla intryck som vi får och liksom sortera dem i olika fack. Och med åldern så är vi allt trögare med att få liksom ytterligare fack och sådär. Så att upp till 30-årsåldern bildas många fack och sen så kommer de vara ganska stabila och då kommer vi sortera in det vi får till oss i den här ordningen. Så att vi försöker förstå hela tiden och det är liksom så här en biologisk programmering. Det här är ju inte samma sak som att faktiskt fatta någonting. Utan faktoider och saker som låter bra är minst lika fina att forma in de här facken. Vad hjärnan håller på med hela tiden är egentligen att ljuga till bilden som vi ser så att den passar in våra historiska fack. Snarare än att faktiskt försöka hitta någon sorts sanning. Så sanning är ett extremt svårfångat begrepp egentligen. Och det kanske inte ens går att fånga. Men, så att, absolut, vi vill se ett mönster, vi vill försöka förstå sammanhangen och så vidare. Men egentligen så kan vi det ju inte eftersom världen är oändlig. Men det bromsar oss inte. Och det är ju skönt. Helene? Jag tänker på det här att vi är ett politiskt djur. Jag undrar om det är Seneca som har sagt det någon gång för väldigt länge sedan. Jag tänker faktiskt att människan är som hästar. Att vi vill positionera oss hela tiden och hierarkisera oss i förhållande till varann. Och det styr i väldigt hög utsträckning vad vi gör. Till exempel så handlar det om att synas i rätt forum bland rätt personer och att det ska vara rätt grejer vi säger och rätt saker vi intresserar oss för. Och en sån här hierarkiserande struktur som syns tycker jag är när vi börjar ha synpunkter på när vanligt folk som vi kallar dem uttrycker sig i media på olika sätt. Att då duger inte skrivandet eller texterna eller yttrandena, de duger inte. Det är liksom allmänsanningar och det är töntigheter och det är inte någonting som kan ingå i det demokratiska samtalet. Alltså vi blir så oroliga när folk uttrycker sig på sätt som inte är putsade eller vad jag ska säga. Och det där formar vad vi tycker är, föreställningen om bra är ju kulturellt och också socialt könad till exempel, men också kulturellt beroende. Och vi har väl aldrig skrivit så mycket som vi gör nu, aldrig läst så mycket som vi gör nu. Så det är väl väldigt positivt att vi gör det. Varifrån kommer de här föreställningarna om att det inte är så bra? Nu syns det ju vad vi gör och tänker precis som du säger. Och vad vi äter. Och vilka vi har sex med. Ja. Jag skulle vilja faktiskt öppna upp för publikfrågor. Men jag kommer inte att släppa ordet fritt. Utan jag vill att ni tillsammans med er bänkgranne samtalar någon minut. Vad har vi hört? Vad är det för ny tanke som har väckts hos mig? Vad är det för fråga som det som har sagts liksom gnager på? Och så ska vi ta några frågor efter det till panelen. Så varsågoda. Och panelen, ni får gärna också reflektera och se vad har det här väckt hos oss? Så får vi se vad den här briljanta skaran kommer fram till. Och den här. Varsågoda. Fundera med grannen tillsammans.
är jag nyfiken på vad ni har samtalat om. Jag har en mick. Ni räcker upp handen på sedvanligt sätt så kommer jag ut till er. Finns det någon grupp som känner att ni vill börja dela vad ni har pratat om? Ja, men ni kan ju få börja. Vad har ni pratat om? Det är alltid farligt att fråga. Vad sa du? Jag har varit med och liksom gjort den här rapporten som jag pratat om tidigare. Och där så håller vi på lite grann med det här med blame game då, som du pratar om. Att det, vi liksom kastar över... det finns mycket förbättringsområden. Medan du pratar om att... Ja, men, tänk på hur det har varit innan. Är det verkligen sämre nu? Och jag vill ställa frågan, är det kanske, alltså, är det verkligen bättre nu? Och vi pratade om, liksom, när man pratar journalistiken då, som har blivit någon form av, tillsammans med den här sociala medier, det finns någon aspekt av samhället som har blivit lite mer hysterisk. Och att koppla samman den med liksom, rollen som journalistiken har i samhället gör att jag tycker frågan är berättigad att säga, är det verkligen bättre? Det var det vi pratade om. Mm. Eller hur? Ja. Ja. Härligt med konsensus. Är det någon i panelen som vill reflektera på en gång? Då får ni samsas om den micken där uppe. Ja, jag tänkte också stämma in i den här blame game. Eller starta ett blame game. Eller, för jag tycker också att har det verkligen blivit bättre. Och den här ursprungliga frågan om det är någonting som har påverkat mitt, något online media som har påverkat mig, så var det liksom bloggarna på 00-talet. Sen har det skett en drastisk försämring för mig när en liksom, det har blivit snuttifierat, vilket är en kanske föraktat begrepp som kanske vanliga människor säger att Twitter är så. Det är bara liksom eliten som håller på med sitt tjafs. Liksom. Men det tror jag är verkligen berättigat. Jag tror det är så. Och för att förändra den situationen tror jag inte är möjligt i den här situationen när kommersiella företag äger plattformarna. Då måste vi förändra den situationen så vi får demokratisk kontroll över plattformarna för att det ska vara överhuvudtaget meningsfullt. För det är jättemånga bra idéer här om hur vi behöver förändra hur journalistiken beter sig och så här. Men om vi inte har kontroll, om det här är upp till några höga chefer att bedöma vad de tjänar mest pengar på, då har vi ingen chans att genomföra våra förändringar som vi vill se. Och det är liksom en grundfråga för mig. Och det är därför jag håller på och bygger sådana icke-kommersiella. Anders? Ja, det mesta har blivit bättre som jag sa förra gången. Kausalsambandet mellan journalistiken och i så fall att vi mår bättre, vi har högre liksom, egenskattad hälsa, vi har högre egenskattad liksom, tillfredsställelse i livet och så vidare. Det är ju väldigt vagt, det har jag faktiskt ingen aning om, jag har inte sett någon forskning på det heller. Jag kan också säga till dig att det brukar spela väldigt liten roll faktiskt vilket huvudmannaskap man har. Vi ser ingen så empiri på resultatet på en lång rad olika saker. Vård, skola, omsorg till exempel, både i Sverige eller i internationell forskning, som pekar på att vi ser faktiskt ingen större skillnad mellan privat och vän. Det finns några skillnader, men de är inte så stora. Jag tror att du hyser för stort hopp till huvudmannaskapsfrågan. Det är ju samma människor som ska vara in och producera de här olika sakerna ändå. Det är ju liksom befolkningen du har att laja med som social, liksom, sociala aktörer. Och att de i huvudsak skulle byta sätt att vara bara för att det är Obama och inte Zuckerberg som håller i Facebook är inte hoppfull för. Även det är en kul tanke om Obama skulle göra det. Men, eller hur man gör demokrati. Jag kan svara om ni... Ja. Om du gör det kort. Ja. Ja, nej, det finns ju flera sätt att ha demokratisk kontroll. Dels har vi ju konsumentmakt som är det här sättet som jag tror de flesta tänker sig att det ska ske på nu. Sen så finns det att staten kan kontrollera det, tror jag inte på. Staten kan däremot reglera. Man kan kräva av Facebook, Twitter och så vidare
Till exempel skapa, det här är ju en liberal argument, att man skapar konkurrens genom att till exempel att de tvingar dem att öppna protokollen, så att man har en konkurrensmyndigheten tvingar dem att öppna sina protokoll så att andra kan så att det finns alternativ, så att du kan säga så här, nej, om Facebook är dåligt, då hoppar jag av, det går inte nu, för att då förlorar alla dina vänner. Det är det liberala perspektivet. Mitt perspektiv är mer anarkistiskt, och att vi ska då ta makten själva, bara ta makten med produktionsmedel och skapa egna sajter. Så. Den kooperativa formen lite. Alltså, det är inte Obama. Svar, eller inte svar, men en replik lite grann på det ni säger. När jag pratade om huruvida jag tycker att de här infrastrukturen, som jag faktiskt vill kalla det, jag menar, jag undrar om man egentligen hade så här långa debatter om när mail infördes, hur viktigt är mail för demokratin? Men de här infrastrukturen som egentligen, jag tror faktiskt fortfarande att det är en demokratisk revolution på det sättet att det har gett människor makten i sina egna händer. Alltså om man nu väljer att använda sig av dem. Man kommer faktiskt kan göra sin röst hörd utan att vara en journalist som äger en ledarsida. Och det har ju påverkat medierna absolut. Och det beskriver ni också i rapporten väldigt intressant. Och det måste jag säga, den aspekten som kopplar samman sanningar i sociala medier, eller när man börjar liksom referera till vad som har sagts i sociala medier för att kunna skapa sig liksom nyheter eller källor och liknande, det tror jag absolut kan ha påverkat till det negativa, och det visar ju ni i rapporten med rätt snygga samband. Men jag tror fortfarande att just det faktum, alltså nu, ingen har väl glömt den arabiska arabiska våren. Alltså vad hade vi varit om inte människan hade fått möjlighet att fortsätta kunna sprida sina budskap och vad som sker i sin omgivning i de här kanalerna. Det är liksom, varför hatar diktatorer överhuvudtaget, eller diktaturer, sociala medier? Det får vi inte tappa bort i vårat samtal som vi sker här nu i Sverige i Norden. Så att om man ska ha ett internationellt perspektiv så är det väldigt intressant. Och varför är Twitter inte tillåtet i Kina? Varför har de skapat sin egen, apropå vem det nu som äger hela? Varför har de skapat sig Kina Weibo till exempel? Det handlar ju om att man vill kontrollera informationen också. Helene, jag såg att du var på gång där borta. Ja, men jag har ett väldigt intressant exempel från Södertörns högskola där en kollega till mig skrev en avhandling i våras, och den heter Språkaktivism. Och den är ett sånt fint exempel på att nätet faktiskt betyder någonting på djupet för människor. Daniel Voyan har undersökt hur språkaktivister som vill genomföra en social förändring av genusbegreppet och komma åt förtryckande strukturer genom hur vi uttrycker oss i språket. Han har undersökt hur de arbetar på nätet, och bland annat så träffade han några personer som var rätt unga, mellan 15 och 17 eller någonting sånt där. Och de kunde då vittna om hur fantastiskt det var för dem att kunna hitta ett debattforum på nätet där de kunde verbalisera exakt att de inte hade haft ord för att verbalisera att de inte var hon och inte han. Att de var någonting annat. Och att då få ett ord för och uttryck för det man då var. Alltså att kunna skapa sig en identitet den vägen, vittnade de om, var någonting helt fantastiskt. Samtidigt så reagerar Språknämnden, som ju har väldigt goda kanaler ute i samhället, på den debatt som uppstod genom Daniels avhandling. Och det blev, han har fått försvara sig i olika sammanhang för hur han har jobbat vetenskapligt. Alltså det har väckt vissa reaktioner i språkpoliskretsar, säger du. Svenska Språknämnden. Men i det här forumet som han också har undersökt, han har undersökt då kommentarsfält på nätet också. Och på 3 dagar hade Daniel 1000 inlägg om hen, och alla tyckte att hen var ett vidrigt ord. När han disputerade, för första gången hände det sig att TV4 brakade rakt in, för att det var en sån sensation att någon tog upp det här med pronomens betydelse, och de fick lov att lämna lokalen. De hade inte förstått att det här var en disputation som de var på. Så det väcker så otroligt starka känslor, och det har faktiskt förändrat positionerna för människor som har såna här frågor på agendan. Så ja, det är väldigt fint att det finns för många, det som händer på nätet nu. Det har öppnat platserna vid bordet, ja, för fler.
Hade det inte hänt på 1870-talet om vi socialt hade varit framme, alltså socialt fram var vi inte framme att hålla på med sånt. Hade det inte kunnat hända ändå, tänker jag. Suffragetterna hände ju i och för sig. Jag menar det. Suffragetterna hände, sa Helene. Till exempel. Nu ska vi, därför att dagen börjar lida mot sitt slut, och ni ska få jobba igen, ni ska få jobba igen. Jag tänker faktiskt tacka er här. Ni ska få gå och sätta er och ni ska efter seminariet samlas där borta, för då ska ni få tack godis. Så då säger jag bara det så att ni inte springer iväg. Men vi ger panelen en applåd. Och då är det till att greppa era telefoner och era datorer igen. För nu är det Twitterfråga. Medicinen för ett mer meningsfullt utbyte. Vi har suttit här en dag tillsammans. Det har varit en hel del problembilder. Det finns fog för att problematisera den utveckling och de utmaningar vi står inför. Men precis som Hannes gör så måste vi ju också faktiskt börja fundera på hur gör vi det här ännu bättre? Om det har blivit, när det nu har blivit bättre i många aspekter, men det samtidigt finns utmaningar och hot, så är ju frågan, hur gör vi det här ännu bättre? Och Jonas, när vi bollade det här seminariet, då hade ju du lite tankar så här kring vad skulle man kunna ha för spännande lösningar, mediciner, kommer du ihåg dem? Jo, alltså, jag hade ju lite tankar, designmässiga tankar, liksom. Jag tänkte på det nu under panelsamtalets gång. Alltså, det här med att tjänsterna ser ut som de gör, att vi så lätt vänjer oss vid att liksom, och tar för givet att de ska se ut så, att de har de funktionaliteterna de har. Men jag tänker, LinkedIn till exempel har ju den här tjänsten att du kan ge endorsements till dina vänner och bekanta. Liksom. Sara är duktig på det och duktig på det och så vidare. Varför, jag menar, vi skulle kunna tänka oss att Facebook skulle kunna införa en liknande tjänst där man ombeds beskriva sina vänner för, som ett sätt att skapa större självmedvetenhet hos användarna. Alltså, det, är man bara lite liksom vidsynt här så skulle man ju kunna tänka sig massor med intressanta designlösningar som faktiskt skulle gå att göra. Sen om de är liksom vettiga kanske, eller liksom påkallade, det är ju en annan fråga. Det är en klassisk designutmaning. Men vad ska jag säga, innovation idag i den allt snabbare teknikutvecklingens tidevarv handlar ju om att börja pröva i liten skala och utvärdera efterhand. Så när ni nu strax ska gå in och börja idéspåna lite grann, så låter det inte hämmas av att det här inte ska funka i verkligheten. Det kan vi ta om hand senare. Men vad skulle kunna vara? Många hade suttit här hela dagen. Vad har fötts för tankar? Vad hade du med? Jag vet att du var inne på Katarina Berglings generositetsprincipen. Jag hade en idé om att liksom operationalisera den, att sätta den i in action. Det vill säga någon slags liksom checkbox som tvingar liksom, eller kräver av liksom användaren att identifiera motpartens bästa argument. Jag menar, du skulle kunna ha det i någon slags debattutbyte. Att man faktiskt blir tillfrågad, att en prompt kommer upp så här. Okej, men vad, så att man liksom blir påmind om det. Det är en design, det är liksom en intervention. Det finns andra, vi har haft liksom workshops tidigare med Södertörns högskola och en del innovationsföretag kring framtidsspaningar. Jag tänkte på det också, så här fyrfältare. Vad kallar man det för? Scenario. Alltså att bygga sociala tjänster kring den typen av, det finns ett företag som heter Glykol som har en sån tjänst som de experimenterar med till exempel. Så ja, men det finns en massa lösningar. Vi blir egentligen ganska trötta och lite desillusionerade, tror jag, av att använda de här tjänsterna, de här stora monstersajterna också, för att de är så normativa liksom. Normerande. Och medicinen för mer meningsfulla meningsutbyten kan ju vara dels, som du är inne på, en förändring i designen av de här tjänsterna. Det kan vara, som vi var några som twittrade om på förmiddagen, nu håller jag på att trilla ner här på vänstersidan av plattformen, mer forskning.
Det känns ju glädjande för dig att höra, eller hur? Mer forskning. Klassiskt forskarsvar, det är liksom... Ja, precis. Det behövs mer forskning. Det behövs mer kunskap, både i skolan och till oss som ska möta och kritiskt granska medierna tillsammans med våra barn. Vi behöver också utbildning, men det kan också vara någonting litet i ditt eget beteende. Just det här med att identifiera, man kanske inte behöver ha den där checkboxen, man kanske bara kan sätta den utmaningen för sig själv till exempel. Normförändringar. Mm. Vi pratade om det här nere i hörnet här alltså tidigare, att det väldigt lite kan ju kanske komma till stånd med bara förändringar av infrastrukturen. Du måste också förändra normerna i samhället liksom parallellt. Det är liksom Lawrence Lessigs, en av hans huvudteser. Att förändra koden är en sak, men att det bör åtföljas av liksom en normförändring också. Ja, för det är ju väldigt uppenbart av hela dagen att det här är ju att utvecklingen av de sociala medierna sker ju inte oberoende av oss som människor, utan tvärtom så är det väl en spegling av vilka vi är som människor, helt enkelt. Ja, på ett sätt, ja. Mm. Som forskare skulle jag kunna komplicera den där bilden lite. Såklart. Men jag tänker inte göra det här och nu. Det är för sent för det. Precis, det är för sent och alla börjar bli lite småsugna på mingel. Så, nu skriver vi till verket. Prata gärna med varandra om ni tycker att det underlättar er idé och tankeprocess. Men jag skulle faktiskt vilja samla med mig och till er, till oss alla från den här dagen. Medicin. Tankar om medicin för mer meningsfulla meningsutbyten i demokratins tjänst, i sociala och övriga online-medier. Vi tar några minuter innan vi knyter ihop säcken för dagen. Varsågoda och börja arbeta själva eller tillsammans. Nu ska vi se. Är den här på? Ja, den är på. Okej. Okay. Jag tror att jag är på. Nej, ingen fara. Jag vet inte om jag var på. Min mic var på här. Jo, den var på. Hallå, hallå, hallå. Jo. Det finns en annan spår också som också dök upp, som är att bejaka idle talk eller liksom samvaron som sådan. Det som liksom Helene pratade om lite grann. Att det finns något produktivt i det också. Och det är kanske bara det att människor möts. Alltså det sociala, det tycker jag lärde mig Kristina också under deras. Att det är en lika viktig utmaning i utbildningen också i skolan. Så att bryta segregation och bryta isolering. Verktygen som sådana, utan det är liksom hela systemet. Ja, lite grann. Ja. Men och sen så ett annat spår som jag såg, det var ju så höger kontra vänster, då, med mer frihandel och liksom prokapitalism kontra mer statlig, då, men mer egentligen sofistikerat sätt att se på det, är snarare en inomkapitalistisk dynamik, för det är det jag tycker är problematiskt med de här sajterna idag och tjänsterna, att det är monopolartade utvecklingar kontra mer konkurrens. Ja, alltså egentligen så behövs det ju en pluralism inte bara i kommersiella tjänster, utan det behövs även liksom... I min spärg, pluralism och Precis. Jag tänkte faktiskt göra så att jag lämnar sista ordet till er. Dig eller er som har skrivit. Är det bra? Kan ni knyta ihop? Ja, suveränt i allt övrigt. Vad roligt, tack. Vi pratar med sen. Kommentar från Twitter. Det pågår ju massor av meningsfulla meningsutbyte online och i sociala medier hela tiden. Absolut, Ulrika.
Frågan var hur vi får ännu fler meningsfulla meningsutbyten. Inkluderande verktyg, ömsesidig transparens, läs tidigare inlägg innan du skriver. Ja, det säger Rickard Linde och det känner man väl igen sig. Jag vet att jag och min man satt hemma och svor över Facebook-kommentarstrådarna ibland där samma sak dyker upp 13 olika gånger. Rätt förväntningar är vad som krävs, säger Johan Hammarlund. Allt som behövs finns redan. Välj rätt och fritt, gör rätt och tona ner nyttokraven. Tona ner nyttokraven, och det får ju mig att tänka på fostra är ett för starkt ord, men främja nyfikenheten. Är det inte det handlar om på något sätt? Att om vi kan hitta ett sätt att odla, vad det är ordet jag sökte, odla nyfikenheten på varandra och våra åsikter, så kanske. Hörrni, läs Twitterflödet från hela dagen. Jag tackar för en jätteintressant dag. Det har varit väldigt lärorikt och jag är väldigt glad att jag fick möjligheten att hålla samman den här avslutande stunden. Fortsätt att källkritiskt granska, vara nyfikna och delta. Och bygga nytt. Och bygga nytt, precis i den riktning ni önskar se. Jag tänker lämna sista ordet till Jonas med kollegor som ligger bakom rapporten och hela dagen och tackar för mig. Stort tack till dig också, tack. Sara, och panelisterna och alla i publiken såklart. En applåd till oss.